bragden att göra någonting vettigt här. Vi kan i och för sig ta ett flygplan. Vi kan ta en Spitfire och försöka skjuta ner fiendens bombplan. Vi kör en emergency repair och så en vanlig repair. Jag tror vi fick det där bombplanet i alla fall. Vi har förlorat Objective Abels. Där, flygplan. Oh yeah, flygplan, oh yeah, flygplan. Luftens hjältar, hela stan flyger bara Spitfires. Där hade vi fiendens bombflyg med dess irriterande dörrskyttar. Vi fick honom. Vi har ett luftvärn. Försöker nu göra jobbet som deras egna stridsflygplan misslyckats med. Aj, fan! För lågt. Jag var nästan övertygad om att det där skulle leda till att vi kraschade in i ett träd, men tacka fan för att det inte gjorde det. Stiger lite. Alltså om han tror att han kan förlora med underbrushen så har han väldigt fel. Han hoppar ut. Verkar det som i alla fall. Vi ska gå runt för att se om han spavnade igen eller om han hoppade tillbaka in i flygplanet. Nej, han hoppade bekräftat ut eller så fick vi piloten i flygplanet. Där har vi ett till bombplan. Hej! Flyg upp och ner du. Det gör det bara roligare för mig. Return to combat area, visst. Jag har bara liksom skjutit ner ett fientligt bombflygplan. Och förtjänar inte lite slack när det kommer till just den saken. Aj, fientligt luftvärn. Vi kommer runt. Får se om fienden har tröttnat på att spavna i Junkers 88 år efter vad jag och min kollega i den andra Spitfiren har åstadkommit. Skulle inte förvåna mig om så var fallet faktiskt. Sen så gillar jag inte att flyga med musen. Jag tycker faktiskt illa om det. Jag har ännu inte hittat ett bra sätt att testa att ställa in joystickinställningar bara, vilket är smått irriterande. Vi sköt på delar av sceneryt, vilket är... Ah, där hade vi någon. En jävel. För att använda den tekniska termen. Så stiger vi lite högre. Där har vi honom. En Stuka.
Aj! Jag tror att vi blev nedskjutna av åtminstone ett annat flygplan, så det känns som inte rättvist. Vi ska kolla om det finns ett flygplan till åt mig. Nej, det gör det inte. God damn it. Då får vi helt enkelt försöka spavra på marken igen och återgå till vårt tysta liv som infanterist.